Tjena, tjena, ni matchväntar imorgon söndag på bortaplan mot serieledande Gais. Hur ser du på den uppgiften till att börja med? En inspirerande uppgift. Det ska bli jättekul att möta Gais. Ett ganska moget lag, eller man ska säga. De är bra sammansvetsade och har startat serien på allra bästa sätt. Så det blir en stor utmaning för oss. Vad är deras styrkor? Snabba, tekniska. Som jag sa, de är sammansvetsade. De har liksom tydliga roller i sina lagdelar, så att en stor utmaning väntar för oss. Hur ser du på våra senaste insats? Vi startar bra, gör en bra första 35 minuter tycker jag. Och tyvärr får vi ett mål emot oss där precis innan halvtidsvilan. Då, och kommer ut lite energifattiga i början av andra. Sen fredar vi oss i andra halvlek. Så att, lite där att vi hade otur tycker jag i premiären borta mot IFK Malmö, så hade vi kanske lite tur här nu senast att vi fick med oss en pinne då till slut. Vad har ni pratat om under veckan? Vi har pratat mycket om riskminimering, vart på plan där vi ska våga chansa lite mer och vart på plan vi ska vara lite mer observanta på vad vi tar för beslut. Så att det har varit mycket jobb kring det. Om vi tittar då på Gais som brukar vara hemma starka, vad förväntar du dig för matchbild imorgon? Jag förväntar mig ett aggressivt Gais som kommer ut och pressar oss högt och gör allt de kan för att gå för 3 poäng då. Men vi är fast beslutna om att vi ska bjuda upp till en jäkla bra fight då. Hur ser det ut i laget inför matchen imorgon? Läget är stabilt. Passi har återhämtat sig från sin smäll, fick en blödning i senaste matchen. Haidari har trampat genom hälen och är inte med i truppen på grund av det. Adrian Pettersson, match mot Gais imorgon. Hur är känslan för matchen? Nej, det är en bra känsla. En riktigt rolig match. Spela på en rolig arena, förhoppningsvis mycket folk som kommer också, så kan inte vara mer än glad. Serieledande Gais, hur ska vi slå då? Spela snabbt, anfalla spel, vara stabila bakåt och stänga ytan för dem som inte kan spela igenom oss. 2 poäng på vårt konto. Vad skulle du säga om de här inledande matcherna? Ja, lite upp och ner. Vi har inte haft en full 90 minuter som varit bra än. Och det är det som har straffat oss än så länge. Men kanske ihop en 90 minuter imorgon som är bra, så ska vi nog kunna få med oss ett par poäng. Vad behöver fungera i vårt spel för att vi ska ta första 3? Vi behöver ha bra rörelse. Kämpa glad hela vägen in, både anfall och försvarsspel. Och sen sätta bollar vi får lägena. Vi kommer inte få så mycket lägen, tror jag inte. För din egen del då, en liten ny backlinje inför den här säsongen. Hur har ni kommit in i det? Såklart, det tar lite tid. Nya spelare, nya relationer måste lära sig. Även om jag har sagt så spelat lite innan, men som sagt, det kommer nog. Det som är matchen vi har spelat tillsammans, det som är spelat kommer att bli, tror jag. Tack och lycka till imorgon. Tack så mycket.